Hej mina vänner och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa smink och hudvård och sånt ifrån adventskalendrarna. Och I'm very excited. Jag ska bland annat testa det här borstsättet som jag vet att det är jättemånga av er som har frågat om. Jag har lite Charlotte Tilbury, vi har lite fransar. Vi har det sjukt virala, vad ska man säga? Blush ifrån Made by Mitchell. Jag har mer Charlotte Tilbury, jag har lite blandad hudvård, jag har liksom rubbet. Och för er som inte vet, jag ramlar in här för första gången, hej hej. Jag heter Margareta och jag öppnar jättemycket skönhetsadventskalendrar för att hjälpa er bestämma vilka kalendrar eller vilken som ni vill köpa inför året eller ge bort i present och så. Och det genererar ju givetvis väldigt mycket produkter och jag skänker ju absolut majoriteten utav produkterna. Men lite behålliga så att vi kan göra lite såna här videor där vi testar smink från den här kalendrarna helt enkelt. Jag kommer inte prata om vilka kalendrar det är, så ni behöver inte oroa er för tydliga spoilers. Men en del saker kanske ni ganska tydligt kan gissa vart de är ifrån. Men jag hoppas att det ändå känns bra. Men akta er lite för spoilers i den här videon. Är ni svinrädda för spoilers så håll er borta. Det första jag ska göra är någonting som jag har varit sjukt taggad på. Det här är från märket X-Lash, ni vet fransserummärket. Det här är deras Hydrogel mask, intensive facial treatment. Och jag har varit förkyld så himla länge och det här har fortfarande inte läkt, vet, alla såna här torrfläckar efter att jag har nyst och fräst och så mycket, så att min hud behöver en liten extra buss. Så jag kommer börja med och slänga på mig den här och sitta här en stund. Jag har lockat håret men jag har såklart inte gjort det klart som ni ser. Jag har bara satt bak det lite så ni får ursäkta frillan, men det är så många som tycker om den här. Vi ska se här, om jag kan få på mig den här. Men det här är alltså en gelmask. Oj oj, den är ljusblå. Ska se om jag kan få av ena sidan utav den här plasten. Så jag kan sätta på den. Hihihihi. Där slänger vi direkt. Ska vi se här. Ska jag ta av den helt kanske? Jag tror fan att jag gör det. Åh! Vilken slimig! Okej. Låt mig sätta på den här. Åh, vad skön den känns. Jag älskar gelmasker. Så jävla kylande och goa. Okej, fin passform. Känns bra, väldigt kylande med den här gelmasken. Så, den glider ner lite här. Åh, äckligt. Får den i munnen. Men det är nog för att jag pratar, jag ska ju fan i det. Jag låter den här sitta på i en kvart eller så. Okej, alltså den gick sönder lite mer, men jag har haft den här på mig nu i ungefär lite mer än en kvart tror jag. Den är fortfarande ganska blöt, så det var mycket serum i den här. Jag gillar verkligen konsistensen, jag fattar varför folk tycker om den här. Jag kan tänka mig att den är ännu härligare om man lägger den i kylen innan, så att den kyler ordentligt. Men kolla, vilken lyster. Min hud är inte speciellt fuktig nu, lite grann. Men alltså wow, den där kändes jättebra. Skulle definitivt kunna tänka mig att använda den igen, hörni. Fan vad nice. Den här kan jag ju slänga, den ligger kvar här på bordet. Men helt klart, första anblick, alltså en sheetmask vill man ju, eller en hydrogelmask så här, vill man ju ska ge resultat direkt. Och det tycker jag att den gör. Den har plumpat min hud fin, den har återfuktat fint. I really like it. Jag ska säga också att jag tog fram en parfym vi kunde prata lite om. Jag har fått ganska mycket parfymer i kalendrarna i år. Det är lite olika varje år. Jag älskar parfymer, tycker det är skitkul. Och en av mina mest använda parfymer någonsin är ju Paco Rabanne Olympia. Och det här är Paco Rabannes nyaste parfym som heter Fame. Och jag har inte slitit upp den här ändå. Så här ser den alltså ut, det här är alltså en mini. Så här ser den alltså ut. Och jag, den är så söt. Den är så jävla gullig. Så vanligtvis så trycker man ju då här om man har en fullstorlek, men jag har ju då en sån här. Så jag tänkte att vi kunde ta lite sån här idag, jag häller lite på min rist. Trycker bara på sidorna eftersom det är lite svårt att applicera den här. Lägger lite på halsen också. Får vi se hur den känns. Den luktar så himla gott. Jag kan inte doftnoterna på den här i huvudet. Alltså jag vet inte nu exakt liksom vad noterna är, men den luktar väldigt gott, väldigt fräscht ändå. Den är söt och lite blommig. Jag kan klippa in lite doftnoter här. Alltså förpackningen är ju så jävla gullig. Jag gillar i alla fall Paco Rabanne jättemycket och jag har de flesta ifrån märkets vad heter det?
parfymer. Och gillar jag den här så kommer jag säkert köpa den i full storlek också, eftersom jag vet att Paco Rabanne är ett parfymhus som passar mig väldigt bra, min kemi väldigt bra, de sitter väldigt bra. Jag tänkte bara att det kunde vara kul i alla fall att vi plockade in den. Sen har jag då lite hudvård innan vi går in på ögonen och brynen och så. Ni vet att Lit Cream Concentrate, jag har min full storlek här någonstans, vi ska se. Jag vet inte var jag har lagt den nu. Jo, här. Ni vet att den här pratar jag om otroligt mycket. Och den här fick jag igen utav kalendrarna. Och det här är deras Late Cream Sensitive. Och jag ville ta reda på vad skillnaden är. Jag har aldrig testat Sensitive-varianten. Men Late Cream Concentrate har jag använt i 10 år typ. Det är en makeup-artist, ett makeup-artist-staple. Jag är lite klibbig om händerna nu. Ett makeup-artist-staple. Och om Sensitive är... oj, lika bra. Då har vi ju kanske en vinnare. Jag vet att originalet kan vara lite för fet och så. Den här känns ju betydligt lättare. Lite fet och så. För en del. Och då undrar ni, men vad är det här för dunderprodukt om ni inte är vana vid att jag har pratat mycket om lite cream concentrate. Det här är en multiprodukt som... är givetvis en återfuktande kräm som jag använder den nu. Den funkar också skittrevligt på... precis under makeup som en primer. Och den går att använda jättebra som en mask om man lägger ett tjockare lager. Man kan använda den på torrfläckar. Man kan blanda den för att göra egna kramrås, krämbronsers. Blanda ut i foundations för att få en lättare täckning och så. Huden ser väldigt lik ut som när jag använder Late Cream Concentrate. Alltså originalet, men jag kan säga direkt att den här är mycket, mycket lättare, mycket tunnare. Men jag kommer definitivt att testa den här mer och jämföra mer ingående framöver. Men jag tyckte att det kunde vara kul att trycka in, för Embryolisse Late Cream Concentrate är ju en produkt som får alldeles för lite hype numera. Det har ju varit som sagt en super makeup-artist favorit. Och bland makeup-artister så är det ju fortfarande en otroligt hypad produkt. Men på internet... not so much. Och det förtjänar den. Jag tog också fram en liten läppprodukt. Jag älskar läppbalsam. Jag är väldigt torr om läpparna just nu. Det här är från märket Nude Sticks. Det här är deras Nude Skin Hydra Peptide Lip Butter. Och jag tänkte att den kunde sitta på medan vi gör ögonen. Okej, den är inte så fet som jag trodde att den skulle vara. Jo då. Jag kan definitivt säga vad jag tycker spontant. När jag öppnade den här kalendern så sa jag det, att jag har en vän som absolut älskar Nude Sticks hudvård. Jag har gjort ett test på Nude Sticks hudvård och jag tyckte inte om det, ärligt talat. Men den här är jag taggad på. Jag kan säga dock är att i slutet utav ingredienslistan på den här så är det peppermint oil. Och det känns, den tinglar lite grann. Det tycker inte jag är jätteskönt. Jag tror att det är för att... jag är så himla torr om läpparna, ni vet. Lite så här sprucken, lite så. Därför den kanske känns, det gör inte ont, men ja. Det står i alla fall Instant Soft Lip Texture to Lock in Moisture. Den har tripeptidkomplex och massa svåra ord för att återfukta läpparna. Och det sista hudvårdssteget är ju såklart ett solskydd. Solskydd använder vi året runt. UV-strålarna kommer igenom även när det inte är sol. Den här diskussionen kan man ha i all oändlighet. Och ja, vi som bor här uppe i norr. Det finns dagar där våran UV-strålning är otroligt liten. Men sanningen är att du som individ är ett, en vanemänniska. Gör det till en vana att använda solskydd året runt. Och två, ingen person, om man inte är pissigt nördig i UV-strålning, kommer att titta UV-index varje dag. Och det betyder alltså att du kan inte hålla koll på när det ökar och minskar. Så ja, det är klart att ni kan använda lite mindre solskydd. Alltså lite... alltså missande så är det inte riktigt hela världen under vinterhalvåret här. Men passa er, för ni kan absolut få solskador. Speciellt om ni har problem med pigmenteringar och sånt. Där huden redan är skadad. Alltså hudbarriären redan har en problematik. Då hade jag aldrig skippat hudvård. Eller solskydd, inte hudvård heller för den delen. Men solskydd. Och jag vill också säga det. Någonting som är väldigt underskattat. Det är också att... ett bra solskydd är jättebra under makeup. Det får makeupen att hålla bättre och allt sånt. Och den här kalendern, eller den här solskyddet, kom i en kalender med K-Beauty. Och det här är märket Innistree. Jag tror att man säger, eller Innistree. Nej, jag vet fan. Det är i alla fall ett, det är liksom ISN-tree. Och den här har tydligen, skrev någon under den videon, vunnit årets
solskydd flera år i rad. Och det är alltså deras Hyaluronic Acid Watery Sun Gel. Jag är ganska säker på att den finns att köpa på svenska webbshoppar också. Så jag länkar den här nedanför om jag kan hitta den. Men jag är i alla fall sjukt taggad på det. Och hur mycket solskydd ska man ha? Jo, man ska ha 2 fingrar så här. I ett bra, liksom... Oj, vad lätt den är. I ett bra mått. Och det är för ansiktet. Och jag har ganska högt här. Jag drar ner lite, lite grann på. Oj, jävlar vad lätt. Jag drar ner lite här, men sanningen är att jag kommer inte vara ute där min hals och nacke och så syns. Är det någonting jag inte använder så här års så är det ju faktiskt solskydd på kroppen. Det kan jag säga. För att jag, min kropp, alltså jag är ju helt täckt så fort jag är ute. Så. That's fine. Alltså gud, jag har aldrig testat ett solskydd som är så lätt. Såg ni det? Det är 0% white cast. Superfin lyster. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om det här borstkittet. Det här borstkittet kom i en kalender då. Och det är, jag ska ta upp allihopa ur plasten. Det är 6 stycken borstar va? Eller är det 5? Nej, det är 6 stycken. Åh, nu är jag lite kladdig då av allt smörjande. Och det är i stort sett allting vi behöver. Jag ska också använda en svamp. Det är en... Det här är från märket. Ja, hur uttalar man det här märket då? Jag vet fan. Jag vet fan hur man säger det. Men det är i alla fall deras full face brush. Det är deras soft blender som ser amazing ut. Det är deras precision blender som är lite mer pointed i änden. Round blender som är lite lite mindre och rundad. Sedan är det eye contour som är snedskuren. Och en platt pensel. Som ser absolut jävla ljuvlig ut. Och den heter Cream Shader. Den här kommer vara ljuvlig till cut crease. Så de penslarna är de vi ska använda. Jag kommer också använda puffen ifrån Kaya Cosmetics. Ska vi testa idag. Och den här. Oj. Det här är Coco Cosmetics by Chloe. Deras marshmallow sponge. Och om ni hänger på TikTok. Vilket ni... Om ni inte gör det så borde ni göra det. Det här är en så jävla mjuk och den här har gått viralt 1000 gånger. Den är väldigt rund som ni ser, platt på sidan. I'm very excited. Så jag ska gå och blöta den sen för jag ska använda den till min ögonskuggsbas. Men, jag tänker att vi börjar med brynen. Jag har Charlotte Tilbury's Brow Fix Clear Brow Gel. Och det är en transparent bryngel. Jag gillar ju att göra mina bryn först. Men... jag behöver typ inte det när jag bara använder en brynegelé. För att den sitter ju mer på håren istället för vax. Du vet, jag trycker mot huden. Men den här ska tydligen vara så bra. Så jag tänker att för att vi ska se lite om den håller upp mina bryn. Så gör vi det i början av videon precis som vanligt. Och sen så ser vi om de hinner lägga sig någonting. Vi ska se här. Jag borstar upp dem ganska mycket. Så att de förhoppningsvis är lite mer som jag brukar ha dem. Men jag tror att de lägger sig lite mer snart. Alltså jag gillar ju hela vaxtrenden väldigt, väldigt mycket. Så bara ta bort det som hamnar på huden. Jag gillar ju hela vaxtrenden väldigt, väldigt mycket. Brow lift illusion. Alltså att de är upptryckta liksom. Vi ska se framförallt hur den känns när den har stelnat. För att jag vill inte ha stela bryn liksom. Jag går och blöter svampen innan vi lägger på ögonskuggsbasen och fortsätter. Nej men alltså ni kan inte förstå min klumpighet. Nu när jag gick och blötte svampen. Jag sprang alltså in i mitt jävla köksskåp, ser ni? Jag började fan blöda i mitt ögonbryn. För att jag sprang in i ett jävla köksskåp. Vilken jävla idiot hörni. Hur som helst. Kolla den här jävla svampen. Den är enorm. Den är så jävla mjuk. Jag dör, okej. Okay. Jag är väldigt taggad på att se hur den är. Vi ska lägga ögonskuggsbas. Jag har inte sparat någon ögonskuggsbas egentligen ifrån någon kalender tror jag. För att jag använder ju den här typ slut. Jag väntar på min refill. Men det här är That Base ifrån Gloss Gods. Det är ju den jag typ alltid använder. Och det är väl schysstast att... Vad heter det? Använda den som jag alltid använder. Och jag kommer nu ta den här platta penseln ifrån det här borstkittet då. Som vi har fått i kalendrarna. Jävlar vilken ljuvlig platt pensel. Glider så himla fint. Först bara jobbar jag ute hela vägen upp. Alltså jävlar vad ont det gör här nu. Alltså ni fattar inte, jag sprang in i köksskåpet. Ni tycker bara så här, åh ni är lite fumlig, lite hetsig. Du har tappat lite kalendrar. Men alltså jag är klantig på ett helt nytt sätt. Ni fattar inte, jag har alltid varit det. Herregud. Okej, den här platta penseln som jag misstänkte, ljuvlig.
Och så går jag ju då alltid in med svampen. Men alltså, den har en lite speciell form. Men alltså, den är så mjuk. Jag kan inte förklara med ord vad mjuk den är. Nu vill jag ju ha bort all överflödig produkt från ögonlocken liksom. Jag gillar att ta ganska mycket och sen päta av för att jag ska få ett jämnt och täckt lager. Men inte supersmidig form, men jävla vad mjuk den är. Och den ser nu också ut som att den suger upp ganska mycket för att den är så ljus liksom. Den är så mycket ljusare än ögonskuggsbasen. Vi får se hur jag känner med den när det är foundation så här, men den är sjukt mjuk alltså. Ögonskuggspaletten som vi ska använda är ifrån Charlotte Tilbury. Och det är Charlotte Tilbury's Bigger, alltså jävla vad ont jag gör här. Bigger Brighter Eyes Filter. Eyeshadows to enhance eye size och sparkle. Okej. Okay. Eye size, I don't care. Jag vill ha fina färger. Så här ser ju Charlotte Tilbury's ögonskuggor ut. Och jag har ju då haft en hel del Charlotte Tilbury ögonskuggspaletter i mina dagar. Och det här är ju typ den ljuvligaste bal, bröllop, hoppla hoppla ögonskuggspalett. Så himla fin. Jag börjar väl med Soft Blender 328. Och så tar jag då den enda matta i den här. Oj, vad pigmenterad ändå. Väldigt mjuka penslar, men de verkar plocka upp fint. Vad jag har förstått det som så här, det här är en av Charlotte Tilbury's vanliga formula. Ingenting konstigt. Jag lägger på inre och yttre. Ingenting konstigt och... den här är väldigt mjuk och väldigt flimsig. Men det är ju en blending brush, jag ska kanske inte gnälla än. Jag får se snart. Och jag är väldigt bekant med Charlotte Tilbury's formula så. Hela mitt huvud dunkar. Känns ljuvliga. De är så mjuka och så återfuktade nu. Jag tror jag byter pensel. Jag vet inte vad jag tyckte om den där riktigt. Jag tar den här som heter Precision Blender. Som är lite tapered istället. Med lite ny skugga. Och sen bländar jag den här. Alltså de är väldigt långa. Ser ni det? Att de blir väldigt så här. Det kan vara lite svårt att jobba snabbt när de är lite för långa. En del, alltså själva hårstråna är lite för långa. En stor grej med blending brushes är, de får inte vara för kompakta, men de får heller inte vara för flimsy. De får inte vara, de måste vara väldigt medgörliga. Väldigt bekväma att hålla i. Lite i det kortaste laget för min smak. Men det är väldigt mycket personlig preferens och framförallt väldigt mycket vana. Skulle jag bara ha de här penslarna och den här längden så tror jag inte att jag skulle störa mig. För de är inte korta på det sättet. Jag drar ihop dem lite grann. De här, fan, jag gillar inte den så mycket heller. Jag tar den sista blending brushen heller. Round Blender. Alltså det är inte så mycket, alltså de känns bra och stabila och hårstråna känns väldigt bra och så. Men jag kan inte jobba så fort med dem. Och jag kan inte riktigt förklara varför jag inte kan det. Men de är liksom lite... Förstår ni? Nej, det gör ni inte. Hur ska ni förstå? När jag förklarar så jävla exemplariskt. Det är inte lätt, hörni. Jag kan säga det direkt att jag gillar inte det här bryngeléet så mycket. Det har lagt sig helt. Det är dock inte ett dugg crusty. Jag tror jag ska testa att ta lite till. Jag kanske fuckade upp dem genom att springa in i skåp. Penslarna är bra. Om man inte har liksom något bättre. Men ärligt talat, jag skulle välja mina favoriter ifrån Flair och så. Any day. Över den här. Den här skuggan är dock helt jävla ljuvlig. Jag går in. Jag tar mittenfärgen. Som är... Eller mittenfärgen, vad heter det? Den mörkaste färgen av skimrarna. Oj, vilken fin. Okej, den här ögonskuggspaletten var ju absolut ljuvlig. Alltså det här är typ ett sånt här glitter eller skimmer som inte har så mycket färgad bas, förstår ni? Utan när den åker på så blir den nästan genomskinlig bara med små skimmerpartiklar som är så fin! Oj, oj, oj. Jag tar den sista rena ögonskuggspenseln och tar den ljusaste här. Och lägger lite grann i mitt inner corner, millennial inner corner här. Det har jag fått lära mig att Gen Z, de gör inte så här, hörni. Det kan man inte göra. Och så tar jag första och bara bländar ihop dem. Upp till så att det inte ser konstigt ut. Absolut ljuvlig. Det här skulle ju vara en ögonskuggspalett för alla er som har lite bråttom eller någonting som funkar. Men sjukt fin. Alltså kolla det här skimret. Absolut ljuvlig. 10 av 10 Charlotte Tilbury. Är inte ett dugg chockad faktiskt om jag ska vara ärlig. Penslarna. Okej.
Alltså de är faktiskt inte jättedåliga. De är inte heller jättebra. Men det blir liksom lite, när man har så mycket penslar som jag har, och jag har så tydliga favoriter. Mina absoluta favoriter är ju från Flair. Alltså det är så tydligt att, jag vet inte, det är så tydligt att jag föredrar dem liksom. Men de är bra, de är ändå okej. Kvaliteten känns bra, hårstråna är mjuka. Övertygad om att man skulle tycka att det här är ett jättebra kit om man liksom inte har så mycket penslar eller så mycket liksom man vill börja någonstans. Jag har en eyeliner också, det här är faktiskt Sephora Collections Black Ink Classic Line Felt Liner. Och jag älskar ju eyeliners, alltså, älskar eyeliner. Och jag tänkte att vi skulle göra en lite snabbt. På det här ögat, på det högra ögat, då börjar jag alltid med att göra, vad heter det, själva linen längs med franslinjen. Och det gör man som man vill, om man vill börja med vingen eller inte. På det andra ögat, då brukar jag börja med vingen. Varför jag gör så, det kan inte jag svara på. Det jag sen gör då är, följ vaggan, alltså den nedre vaggan på ögat, den vinkeln, och så tjup, och sen så lägger jag den emot längst ut nästan och drar in, och sen har ni en perfekt eyeliner. Jag vet det, ni jämpa, hur gjorde du det där så lätt? Jag har övat i så många år, jag har övat så många år på så många människor. Eyeliner is a piece of cake. Och det jag gör då på den här sidan är att jag först gör vingen och sen locket, och jag kan inte svara på varför jag gör så. Kom ihåg att inte en jävel bryr sig om era vingar är perfekta. Jag bryr mig definitivt inte, det borde inte ni heller göra. Den här eyeliner var ljuvlig, super super pigmenterad, precis rätt finish, jag gillar den verkligen. Lång applikator. Sen en stor del var man, hur jag avgör hur en eyeliner är bra eller inte, det avgör ju jag väldigt ofta genom att, alltså man måste använda den över tid och se hur tippen håller uppe, hur fort den torkar ut, hur ser den ut efter 10 användningar, funkar den på glitter och så. Men första intrycksmässigt, absolut ljuvlig, jättefin, I like it. Om ni undrar vilken min absoluta favorit eyeliner är, så är det ju Benefit faktiskt. Det här är Benefits The Real Extreme Precision Liner. Den är ljuvlig, min favorit har alltid varit rollerlinern ifrån Benefit. Om ni tittar på mina årsfavoriter flera år i rad, så vet ni att den här är det. Men de har släppt den här i år, och jag måste säga att jag tycker mer om den nya. Så det är mina favoriter, men en riktigt bra alternativ som är lite billigare ifrån Sephora Collection. Jag öppnade ju då en liten fransk kalender, mycket för att jag ville ha en hög nya fransar, för att jag alltid använder samma. Och jag tänkte testa den här idag. Det här är Tatti Lashes då, som märket är, deras collab tillsammans med Pretty Little Thing. Och de heter Feeling Flirty. Och jag tycker att de ser så fina ut, så jag tänker att jag applicerar dem här, så får ni se hur de ser ut på. Väldigt, väldigt simpelt, och jag applicerar dem tillsammans med mitt gröna duo franslim. Och det gör jag lite snabbt innan vi fortsätter. Okej, jag satte på fransarna, de var lite mindre än vad jag trodde. Eller de är framförallt ganska raka, men de är fan sjukt fina. Jag gillar dem verkligen, och de var jättelätta att sätta på. Det har i och för sig alla de här varit som jag har testat ifrån märket hittills, vilket är några stycken. Skitfina verkligen. Åh, min ögonlook är så enkel men ändå så jävla snygg, hörni. Brynen har helt lagt sig igen, så bryngelén, it's a no for me. Synd, jag hade stora förhoppningar. Min hud känns helt jävla ljuvlig. Alltså wow, vilken bas. Och jag har ju såklart ingen foundation eller concealer ifrån adventskalendrarna, så jag kommer bara ta min, jag är tillbaka på den här kicken nu, jag älskar den här. Det här är Bare Minerals Original Mineral Foundation. Jag gillar 2,5 pump ungefär. Jag har den här för övrigt i färgen Fair 01, och det är en av de bästa färgmatcharna i någon foundation som jag någonsin har testat. Och varför gör jag det här på video? Jo, det är såklart för att vi ska testa den här marshmallowsvampen ordentligt. Alltså den är enorm, så den går ju fort direkt, ser ni? Blup, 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 blup. Den suger åt sig ganska mycket produkt, jag tror att det är för att den är så himla mjuk. Men, alltså kolla. Alltså jag vet att den här foundationen är fin på sin egen hand, men den är ljuvlig att jobba med. Den är så himla mjuk. Och det gör ju också att den är väldigt lätt att manipulera om man behöver komma åt någonstans. Typ runt näsa och sånt. Jag fattar varför folk gillar den här. Speciellt som sagt med tanke på att den går så jävla fort att använda.
Kör lite NARS Creamy Concealer också, som jag också har gillat mycket på senaste. Jag har den i färgen Vanilla Light 2. Den här börjar ta lite slut, så det kommer inte så mycket upp i applikatorn, men jag gillar den här. Den är väldigt härlig och väldigt återfuktande. Låt oss se hur den kommer åt på alla svår... Vad ska man säga? På alla ställen som är lite närmare så här. Och lite svår under ögonen om jag ska vara ärlig. Svampen får ett sjukt fint betyg. Jag förstår verkligen varför folk tycker om den här. Men jag tycker fortfarande bättre om min Flare Contour Sponge, som är min favorit allra mest. Men jävlar vad ljuvlig ändå. I really like it. It's very nice. Nu har jag krämprodukter klart. Nej, jag har ju den här ja. Jag ska vänta med pudret lite. Det här är Blush ifrån Made by Mitchell. Och de här är ju också så jävla populära. Och Made by Mitchell är en brittisk, jag har för övrigt den här för en Peach Sugar. Är en brittisk makeupartist som är otroligt folkkär och omtyckt. Och det betyder ju givetvis att britterna använder den här till döds. Och den här ska tydligen vara bättre än Rare Beauties blush. Och det tror jag på när jag ser det. Ja, det kan jag ju säga att jag inte kommer tycka. Men jävlar vad fin. Ni såg ju ungefär hur mycket jag tog, va? Jag skrapade av det värsta och sen... Okej. Lite lättare av det. Jag gjorde liksom så här. Jag drog av liksom majoriteten av produkt. Den här är lite mustigare i konsistensen, eller vad man ska säga, mot Rare Beauty. Rare Beauty är ju mycket mer... Oj vad mycket jag tog där. Jag vände på svampen. Rare Beauty är ju mycket mer... flytande, liquid liksom. Den här är mycket mer mossig. Och jävlar vad jag är flashed. Skitfin färg. Superlätt att arbeta med. Mycket mer av ett mousse. Lite mindre pigmenterat än Rare Beauty, vilket jag tror att många skulle tycka om, för att Rare Beauty kan bli lite överväldigande. Jättefin finish. Fin lyster från liksom basen, men ingenting vansinnigt om man tänker. Jag lägger lite grann så här i pannan också, för eftersom jag inte har någon bronzer så tänkte jag att jag skippar bronzer på den här looken idag. Så jag tänker att jag kör den här lite sol, ni vet, man ser lite bränd ut liksom. Fin eller? Sjukt fin färg. Liquid blusher ja, Made by Mitchell. Peach Sugar. Kanske ska jag köpa mig några färger till. De har ju... hur mycket färger som helst i den här. Och det här är ju verkligen deras, vad ska man säga, bästsäljare liksom. Jag fattar fan det. Sjukt tjusig om jag får säga så själv. Jag minns inte ens vilken kalender den här kom i. Inte för att vi behöver prata spoilers här. Håll er dock kanske borta ifrån kommentarsfältet lite om ni inte vill ha några spoilers. För jag kan inte garantera att folk inte kommer spoila där. Men, okej. Ljuvlig. Pudret vi ska använda är ifrån Locky London, som också är ett brittiskt märke. Det här är en mini translucent powder. Jag är ganska säker på att jag har testat den här. Men jag satt och sökte på kanalen tidigare, du vet så här. Jag brukar vara duktig på att skriva i description boxen, så om man går in på sökgrejen på YouTube och skriver Locky London Margareta Gräs, då kommer alla videor upp där jag någonsin har skrivit Locky London alltså beskrivningslådan här nedanför videon. Men jag kan inte hitta den här någonstans. Men jag är ganska säker på att jag testat den. Å andra sidan, jag brukar komma ihåg väldigt mycket. Ni vet att jag är som ett register när det kommer till skönhet och smink och så. Men jag kommer inte ihåg vad jag tyckte om den här ändå. Så låt oss testa. Det här är alltså ett translucent powder. Och den här ser jävligt liten ut. Men det här är ändå... Vad fan läste jag hur mycket det var i den här då? 5 gram. Det är ändå ganska mycket. Så jag häller ut lite i locket. Sen kommer jag då testa den här Kajas puffen. Jag pratade om det förut. Jag pratade om det när jag... Ni förstår ju att det här är från Kajas kalender. Det är väl inte något hemligt. Förra testade smink från adventskalendern gjorde, så testade jag lite mer. Men min favoritpuff är den här. Det här är... Ja, den här är skitig. Men det här är LO Cosmetics puff. För det första så är LO Cosmetics lite större. Och om man... Jag tror att ni kanske ser. Jag hoppas det i alla fall. Kajas är mycket, mycket hårdare än vad LO Cosmetics är. Med det sagt, det här är flera hundra användningar på den här. Så den här kanske skulle ha mjuknat upp sig. Men det här är ju inte heller någonting som finns i Kajas ordinarie sortiment. Så jag kan inte svara på liksom hur mycket
Och de har testat den här liksom. Jag vet ju att puffen är ett absolut måste för Linda Hallberg som har tagit fram puffen. För att hon är ju makeupartist och vi använder ju puffar liksom på en väldigt hård, på en daglig basis liksom. Alltså Kaja är ju ett sminkmärke, men Biancas och de som har startat märket är ju inte makeupartister, utan de släpper ju smink för konsumenter, vilket är helt okej. Det är inte en peak för övrigt. Men LO Cosmetics känns mycket mer uttänkt ur ett makeupartist perspektiv. Och den här är väldigt hård. Med det sagt, jag gillar verkligen formen. Och den applicerar pudret väldigt fint. Jag lägger lite här på näsan också. Den lägger på pudret väldigt fint. Pudret är för övrigt väldigt fint. Det här var ju det jag menade med det vita också. Om ni kommer ihåg när jag öppnade den kalendern. Jag älskar ju inte det vita. Det ser så jävla nasty ut. Och den här kommer till slut att bli stained. Alltså när du väl tvättar den så kommer alla bakterier och sånt att försvinna. Men inte färgen. Och älskar inte det. Men jag gillar den ändå, den är bara hårdare än min egen preferens. Men jag tror kanske att om man hade liksom varit lite elak mot den här stunden och liksom mjukat upp den lite, så tror jag att den skulle bli mjukare efter ett tag. Den här är också helt stängd. Jag vet inte om jag har visat det någon gång, men den här då från LO Cosmetics kan man ju då plocka isär och tvätta ordentligt. Och det gör jag hela tiden. Så jag gillar den här. Har man inte en puff så är det här en bra puff. Men jag hade ändå valt LO Cosmetics framför det. Men det är ju också min absoluta favorit. Jag använder många puffar som inte är LO Cosmetics, som är lika bra som den här och som funkar och gör sitt jobb. Och den här gör sitt jobb väldigt bra. So it's nice, alltså jag kan inte släppa den här svampen. It is huge. It's like my cheek. It's like my boob. I like that for us. Okej! Jag ska lägga lite ögonskugga under mina ögon. Jag ska bara dra av den här lite. Jag tar bara sidan utav den här snedskurna. Och lite utav den matta. Och bara, jag gillar bara att ha något litet under ögonen. Jag känner som att något saknas annars. Annars, du vet, nu har jag bott i Kama länge igen. Nu är småländskan tillbaka. Ha! Jag har ingen setting spray till den här videon. Men, det här är min. Men vi har ju då fått LO Cosmetics setting spray i 2 kalendrar tror jag, eller? Jag tror det. Och de är sjukt bra. De släpptes ju de här under 2022. Är det 22 nu? Mm. Misten i juli. Det finns 2 stycken. Den här som är deras long lasting setting spray. Och sedan har de en blå som är lite mer återfuktande om man gillar typ Mac Fix Plus typen utav setting spray. Och de här är så bra. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Urban Decay All Nighter är min absoluta favorit setting spray. Jag tror ingenting kan slå den. Men Urban Decay är på väg att lämna Europa. Det finns att köpa överallt fortfarande, men vi får inga nyheter längre. Ingen information, det finns inga sociala medier, ingenting. Och Urban Decay håller på att lämna hela Europa. Jag har ju varit i år i London, Amsterdam, Köpenhamn och på samtliga, och Stockholm. Och i samtliga av dessa städer så är ju Urban Decay diskarna tomma, urplockade och så. Så de är liksom på väg att lämna Europa helt. Jag vet inte vad som händer, men någonting har ju onekligen hänt för att de kommer inte finnas kvar i Europa. Och då kan jag säga det att skulle Urban Decay All Nighter inte längre finnas att köpa, vilket jag tror att det kommer att göra, jag tror alltid vi kommer kunna få tag i det, men om det inte blir lika lättillgängligt som det är hittills, då hade jag kunnat välja LO Cosmetics alla dagar i veckan, för den är otroligt nära och otroligt trevlig. Den är också snyggare, skittrevlig. Jag älskar misten på den. Den är så fin, så jag gillar den. Urban Decay All Nighter kan också upplevas som att den luktar ganska starkt, för det är ganska mycket alkohol i den. Alkoholen är för övrigt det som får dig verkligen greppa fast, så bli inte rädda för det. Men den här doftar nästan ingenting. Så det är ju ett bra tips. Den doftar lite grann, men nästan ingenting. Om man jämför med All Nighter. Mina läppar känns helt ljuvlig efter den där lip buttern ifrån i Nude Sticks. Den där kommer jag definitivt att fortsätta använda. Men vi ska göra lite läpp och jag har tagit fram en trio här. Från Charlotte Tilbury. Vi börjar med Charlotte Tilburys Lip Cheat som är deras läpppennor. Och jag har den färgen här i Hot Gossip. De här läpppennorna är typ en gelformula. Så innan de har torkat ner så kan man manipulera dem väldigt mycket. Och sen så kommer de liksom att
sätta sig så fort man har låtit dem vara lite grann. Sjukt fin färg. Kul att de valde en färg som inte är deras typiska pillow talk alltid liksom. Okej, okay, väldigt tjusigt. Sen har jag då läppstiftet i Catwalking som ser ut så här. Nej men alltså det här läppstiftet på en något mörkare hudton. Mm. Men alltså fin på mig också tycker jag. Men ljuvlig, alltså formulan på dessa läppstiften är ju magnifika. Alltså de är så krämiga, de är så lyxiga. Så pigmenterade. Bekväma på sig. Sitter väldigt bra för ett traditionellt läppstift. Sedan avslutar jag med någonting som jag har varit så taggad på att testa. Det här är deras Magic Lip Oil. Och det är skillnaden på ett läppglans och en läppolja. För er som inte vet är ju att läppoljorna har ju mycket vårdande ingredienser som ska mjukgöra läpparna och så. Återfukta och sådär. Kommer i en sån här liten roller. Kan se här. Älskar ju inte att använda den här då uppe på läppstift när kulan blir så jävla nasty. Det är ju bättre då med en vanlig applikator, för då kan jag alltid torka av applikatorn lite enklare. Inte superglansig, men definitivt glansig. Återfuktande kan jag säga att den är direkt. Jag föredrar den definitivt inte för mina favoritläppoljor, ni vet. Clarins Lip Comfort Oil, Dior's olja, Makeup Mecca har en jättefin läppolja. Fin färg då, måste jag ändå säga, eller? Och där är jag färdig, hörni. Svårare än så var det fan inte idag. Och vilken upp- och nerbana tycker jag. Det finns definitivt en del saker som jag är lite besviken på, som jag hade väldigt höga förhoppningar på. Till exempel läppoljan och bryngelén trodde jag skulle vara tvärvinnare, och det är de inte. Jag hade faktiskt inte köpt dem, och jag är glad att jag inte betalade fullpris. Okej, nu har jag ju köpt några kalendrar då, men ni fattar. Men att jag inte köpte dem separat liksom. Läppprodukterna dock ifrån Charlotte Tilbury vet jag redan, Tilbury vet jag redan att jag gillar. Jag är imponerad över svampen, jag ser fram emot att testa den mer. Samma sak med blurchen. Borstarna tycker jag är bra, definitivt om du inte har så mycket penslar, men ingenting superspeciellt. Älskade läppmasken eller läppbalsamet. Älskade kodden. Doften ifrån Paco Rabanne doftar ljuvligt. Och hudvården. Absolut amazeballs. Så ser jag ut idag. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Jag har inte sparat tvär mycket från kalendrarna. Gör kanske inte svinmånga sådana här videor till. Men vill ni ha en till så kan jag säkert få ihop minst en till i alla fall. Och jag gör det jättegärna ifall att ni tycker om det här och vill se mer. Annars kan ni nu börja önska fritt och högt och lågt på alla mina videor vad ni vill se framöver. För den värsta bulken utav adventskalendrarna är numera officiellt över. Och det betyder att det kommer komma några enstaka kalendrar, men definitivt slutet på den här hela höstens kampanj, så att säga. Så önska högt och lågt vad ni vill se framöver. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi igen snart.